Ja. Välkommen till semifinalen. Nej, kvartsfinalen. Mellan IFK och Arsenal. IFK. Och vi är IFK. I Göteborg såklart. Men det är väl... En slagställning och nu startar vi. Men de måste starta med oss. Och det är Engvall. Kalvo. Hurra! Oh, vad snygg Kalvo gör. Oh, det är bra Kalvo. Oh, det tror vi att det är Maj Malanga. Och det är IFK Söna, tror vi. Det är det. Yes, och Svedberg Dalense skjuter in den. Riktigt bra. Det är nära målet. Kalvalo och ska skjuta. Och Kjetil Werler. Kjetil Werler. Fel pass. Samuelsson. Özil. Riks. Så det är Riks. Riktigt bra. Lasse Vibe mål. Hittan i ligan. Snyggt av Lasse Vibe. Det är väldigt bra match detta kan jag ju säga. Många det. Riktigt bra. IFK, det känns som IFK hittills har haft det mest. Özil. Kommer. Nästan i mål av. Vem gjorde nästan mål? Va? Vem gjorde nästan mål av? Det var... Vi tror att det var Kalvo. Sveberg Dalensi skjuter in den. Och riktigt bra boll. Till Maj Malanga skjuter. Och nästan i mål. Riktigt bra skott av Maj Malanga. Vi får se. Han driver lite in och skjuter. Och Svedberg Dalense tar igen hörna. Och riktigt bra mål och det går i mål! Vilken Bjärsmyr mål han gör! Mattias Bjärsmyr. Vilket mål! IFK tas lediga mot Arsenal med 1-0. En riktigt fin nick faktiskt. Arsenal, de har ingen chans där. Vi kan berätta hittills står det 0-0 mellan Barcelona och Atletico Madrid. Ja. Med sitt Özil. Lasse Vibe jagar. Och Maj Malanga kan spela fram den. Söderriks vill ha bollen men han fick ju inte. Augustinsson. Bjärsmyr. Detta får ju bra Bjärsmyr. Och den är riktigt bra om man kan slå fram den. Och riktigt bra till Gustav Engvall. Kan han göra? Nej, det gjorde han inte. Malmö spelar också. Och de faktiskt ligger under med 3-2. Mot Juventus. Nej, 2-0 menar vi mot Juventus och den matchen är slut. Det var faktiskt väldigt bra match med Malmö, de var inte så bra. Det var lite bra slut. Oj, Lasse Vibe. Den är riktigt bra. Nästan i mål och det har gått 32 minuter. Det känns som... Det är döda börsen. Mikael Arteta passar till Gerard. Nej! Vilken miss. Ramsey. Kalvo, riktigt bra till Gustav Engvall. Lucas Podolski. That's a good chance now to cross.
tillägg. Yes. Nu 1-0 till IFK Göteborg. Nu börjar vi matchen igen. Jag ska bara byta sida och där är den här spelkontrollen. Målskytten är allsvenskan. Till och med 6-14 eller 16 eller 6-14. Och riktigt bra. IFK är väldigt taggade idag. För att möta årsfinalen och Lasse. Det är straff. Nej, det är inte straff. Det tycker faktiskt väl. Kritiken för Lasse ska få. Det ser faktiskt Det är frispark för Arsenal. Det var inte stor igen. Domaren skulle varit lite smällare. Nej, de hade lite fördel faktiskt. Ja, nu gjorde de ett byte. Oj. Och det är en snygg pass. Och jag står. Vad hände? Jag står. Jag vet att man, jag vet hur man gör. Man trycker bara på den och så då kan man stå. För det är en väldigt kul. Kamera, zooma in på honom. Inlägg. Riktigt bra! Vi ser här. En skärpa man får här. Titta, han springer för fan och vill. Jag tror att det är årets nick. Men det har hänt lite något med kameran som ni ser. Så att nu fick vi bättre skärpa och att de har pratat med de vill göra där är idag för att då kan, om de förlorar då får de stå mot tredje pris riktigt bra. Det här missar den. Han skulle skjuta på det. Han lyfter den i IFK. Den tänkte det går inte så bra. Okej, nu kör vi. Och här kommer de. Sankt Cazorla. Gerud. Oj. Inlägg. Klasse den. Ja, här är vi tillbaka med hörnan. Här ser ni han står. Ja, det är bäst. Kalvo, kom igen nu Engman. Bara pressa de här jävlarna. Vide. Visar vad det går för. Det är bra. Det tappar du. Och det är lugn. Han kommer i allt. De kommer inte förbi. De är så dåliga. Såna. De missar också. De har missat. Hjälpe! Vilken miss Arsenal är. Och han kan passa. Och Engvall löpboll. Hej! Den ser vi på reprisen. Ja. Det var ganska stor
se. Vänta, nu zoomar man in till det. Vad gör du? Titta här. Ja. Titta. Titta här. Där ser vi. Vänta. Men gör inget, Lukas. Ja, det var faktiskt puttning i ryggen. Vi går till matchen igen. För att vi fick inte så bra priser. Men det var faktiskt så fast. IFK Göteborg. Som leder med 1-0 bara. Så att 0. Barcelona har tagit ledningen. Offside är såklart offside. IFK kommer att ta hem detta mot Arsenal. Vilken match IFK Göteborg har gjort. Matchen slutar när som helst. Nu är det färdigt. IFK vinner. IFK vann. Solklart. Så.